som sker och händer. Jag kan välkomna er till den här kulturkvällen, terminens sista kulturkväll här på Svevi. Och vi kommer börja programmet med Caroline Jonsson. Och som ni ser han här med stegen här borta. Han är en av de andra som förhoppningsvis vet vad ni ska göra ikväll. Så om ni brukar bli förvirrade eller någonting så haffa honom, mig eller en prinsessa slash drottning. Han! Ja, Tommy heter jag då. Och... Hej Tommy! Ja. Jag vet ju egentligen inte ifall jag är bästa personen att haffa. Förmodligen inte. Nej, antagligen. Så ni kan haffa mig istället kanske. Janni heter jag. Eller om ni ser en drottning gå omkring här på skolan så vet hon också saker. Men Carolines performance kan ni njuta av. Städfirmer utan mobil borde inte få finnas. Diskriminering på grund av ras, kön, sexuell läggning eller andra naturliga och opåverkade attribut borde inte få finnas. Egoism borde inte få finnas. Dåliga hockeydomare borde inte få finnas. Främlingsfientlighet borde inte få finnas. Hepatit C och gonorré borde inte få finnas. Dåliga och elaka människor borde inte få finnas.